Homemade satte jag också en 3 på. Så att jag har fortsatt neutral. Och förra gången jag tittade på den, alltså den 11 oktober här borta, fortsatt neutral. Och så länge varken 200 dagars glidande medelvärden, den tjocka svarta linjen här, eller kursen tar sig upp i det här gapet som vi har här från 10 kronor uppåt, så avvaktar jag med att ändra bedömningen. Skulle det visa sig att den här nivån här borta 6,20 punkteras och sen följs av nya lägre toppar, så kommer jag svänga över och bli allt mer negativ. Jag är svagt negativ nu, men vill gärna se att den här lite runda botten, att det blir någonting av den, att vi tar ut primärtrenden, följs av ny höger lågpunkt fram till dess, så som sagt svagt negativ.